Hej och välkomna till Böcker och Bärs. Idag så ska jag göra en booktag som heter My Life in Books Tag. Och det är helt enkelt en booktag där man utgår ifrån frågor om en själv. Och liksom det leder fram till olika typer av böcker ni kommer att se. Men först så ska jag dricka veckans öl. Och det blir lite som den stilen som jag drack för 2 veckor sedan. Alltså en suröl, liksom mashed up med en IPA. Den här heter Sur Double Dry Hop Citra från bryggeriet To Öl i Danmark. Och den här kategoriseras som en suröl på systemet. Men ska då vara liksom en mix av IPA och suröl. Vi får se, för nu öppnar vi den. Den ligger på 7,3% och kostar hela 43,90 på Systembolaget. Och den här är ju verkligen super orange. Den är ju riktigt, riktigt grumlig. Mycket skum som ni ser. Och det tar sin goda tid att försvinna. Ja, vi ser vad den doftar. Ja, men lite så örtig och fruktig IPA. Någon suröl känner jag absolut inte alls. Men vi får se hur det blir nu när jag smakar den. Det här tycker jag smakar faktiskt som en bra, juicig New England IPA med liksom bara ett lager till av egentligen liksom lite så gräsigt citrustoner. Jag känner absolut ingen suröl. För mig är det väldigt märkligt att den kategoriseras som en suröl, för mig så känns det som en IPA i grunden. Den är ju lite spritsig. Vilket jag tycker kanske att den är lite för kolsyrad. Så att det liksom spritter lite på tungan, vilket jag inte brukar tycka om. Men den är ju god ändå alltså. Jag tror att den här får vila lite nu och så får vi se vad den blir längre fram. Men än så länge är den svag 4. Då var det dags att kasta sig in i den här booktaggen som heter My Life in Books. Och på första frågan så ska man ta sina initialer och hitta boktitlar i ens hylla på de liksom, begynnelsebokstäverna. Och om man tar hela mitt namn med mellannamn så heter jag Carl Hugo Rasmus Klamas. Alltså K-H-R-K. Och här kommer då 4 böcker som jag verkligen kan rekommendera på dessa bokstäver. Första K1 har vi Kurs i självutplåning av Henrik Bromander. En riktigt bra seriebok. Vi fortsätter med H och en annan väldigt bra seriebok som heter Hur botar man en feminist av Nanna Johansson. Sen har vi kommit till R. Då tar vi en klassiker. Romeo och Julia av William Shakespeare. Och K. Kvinnan på tåget av Paula Hawkins. 4. Det är bra böcker. På andra frågan så ska man ta sin ålder och helt enkelt räkna på bokhyllan och då kommer det fram en bok. Jag är 27 år gammal så vi får se vad det blir för bok. Ja, mina vänner, det blev den här mycket, mycket lilla boken. Poros om Maria Misenberger av Lars Norén som verkar vara en essä som Moderna Museet har släppt. Har inte läst denna. Jag tror att det är min tjejs bok. Älskar Lars Norén dock. Kämpar på med hans dagbok som jag tycker är fantastisk. Och många av hans pjäser är ju otroliga. Så den här kanske man ska läsa. Tredje frågan lyder, välj en bok som utspelar sig där du bor. Och jag bor ju i Göteborg och jag hittade faktiskt ingen bok i min bokhylla som utspelar sig precis i Göteborg. Men en som utspelade sig på Orust och det är ju
typ Göteborg. Och det är allt som återstår av Elin Bordy. Den här står i min oläst hylla och har stått där sedan bokmässan 2009 när jag köpte den, alltså snart 10 år sedan. Jag tror den kommer vara jättebra, så att det är en gåta varför jag inte har läst den än. Se på det här fantastiska omslaget också, supersnyggt. Fjärde frågan, välj en bok som utspelar sig på en destination som du vill åka till. Och här väljer jag en fantastisk bok och vad jag tror ett fantastiskt resmål, nämligen New York. Och där utspelar sig ett litet liv av Hanya Yanagihara, i alla fall majoriteten av den. Jag har varit i USA men jag har aldrig varit i New York och är otroligt sugen på den stan. Och få gå i Jude och Malcolms och JB's och Willems fotspår hade varit en dröm. Halvtid. Dags att dricka öl. Det jag känner ju mer jag dricker den är att den inte är så himla speciell. Det är en IPA med liksom syrliga inslag typ. Och det är ju gott. Men det är liksom inte så mycket mer. Speciellt inte för 43,90 eller vad det var den kostar. Alltså ganska rejält för 33 centiliter öl. Nej, jag kommer att ändra mitt betyg till en 3. På grund av att den verkligen inte är prisvärd och liksom inte så fantastisk som den behöver vara för det priset. Fråga nummer 5 är, välj en bok som har din favoritfärg. Och jag vet ju inte riktigt om jag har en favoritfärg, men jag har valt en bok som har ett fantastiskt omslag och där färgerna i detta omslag är liksom the thing. Och det är Allt jag inte minns av Jonas Hassan Khemiri. Alltså, den här liksom otroligt vackra grönblåa färgerna är ju to die for. Det här är också en bok som jag inte har läst, som jag tror kommer vara helt fantastisk. Jag älskar Jonas Hassan Khemiri och hans pjäs Apatiska för nybörjare har jag ju sett och läst och tyckt så himla mycket om. Jag har ännu inte läst någonting skönlitterärt av honom, vilket är verkligen på tiden nu, speciellt med ett sånt här snyggt omslag. Fråga nummer 6 är, vilken bok har du det varmaste minnet till? Och jag har ju ganska många böcker som så här ligger supervarmt om hjärtat. Hashtag Harry Potter. Men det känns som att i varenda boktagg jag gör så svarar jag Harry Potter. Så därför har jag valt en helt annan bok, nämligen Äcklet av Jean-Paul Sartre. Det här kanske liksom inte är den bok som man tänker på när man tänker på värme. Men för mig så läste jag den här på en tågluff genom Europa tillsammans med min tjej. Vi var relativt nykära och läste den här tillsammans och liksom gick loss på sådär brådmogna, existentiella, filosofiska diskussioner. Vilket var väldigt, väldigt fint. Och den här boken påminner mig om den här resan. Vilket gör att den och liksom minnena från resan gör att det blir liksom varmt i kroppen på något sätt. Fråga nummer 7. Vilken bok hade du tufft att ta dig igenom? Jag har ju till exempel pratat om Begravd jätte av Kazuo Ishiguro, som jag ju läste för något år sedan, som jag hatade. Det var ju en tuff bok att ta sig igenom, men den har jag ju pratat om. Men jag har inte pratat om Det röda fältet av Mo Yan. Jag har ju någon grej att jag liksom vill läsa alla Nobelpristagare, eller i alla fall liksom läsa dem när de får Nobelpriset. Och Mo Yan fick ju Nobelpriset för ett gäng år sedan. Och Det röda fältet var en bok som liksom, den är väldigt bra, men den är så långsam och den är så trög och den är ganska tråkig. Och det var liksom en kamp för att jag ville vara den här liksom intellektuella, smarta läsaren. Och så ville jag egentligen bara sluta för att den var så jävla tråkig. Men jag tog mig igenom och
ja, vad har jag för det? Jag har en liten klapp på den egna axeln, typ. Men vad fasen, läst blev den. Då har vi kommit fram till den sista frågan som är: vilken av dina olästa böcker kommer du liksom känna är den största bedriften att ha läst? Och då tänker jag ju på, likt liksom Det röda fältet, alltså en bok som jag tror kommer vara lite tuff att ta mig igenom, som jag kommer känna såhär, I did it. Och det är Frihet av Jonathan Franzen. Det här är ju kanske en av världens största vattendelarböcker. Några älskar den, ganska många hatar den. Och jag har liksom varit i valet och kvalet om jag ens ska ge mig på den, för att det är så många som tycker att den är för lång, för tråkig, att det inte händer någonting. Men det är på något sätt som att det finns den där lilla, lilla chansen att jag ska älska den. Så att jag måste typ försöka. Men jag är beredd på att den kommer vara rätt seg och rätt tuff. Men jag hoppas ju att det kommer vara mödan värt. Men jag kommer ändå känna så här: wow, jag gjorde det. När jag väl läser den. God knows when. Så, det där var alla frågor i My Life in Books Tag. Nu ska vi se vad det blir för slutbetyg på veckans öl. Alltså det är som att den roliga idén är att det är en mix mellan IPA och suröl. Men det gör ju inte ölen i sig speciellt intressant. Du måste ju ändå ha spännande smaker. Och det här är ganska ospännande. Det är väldigt gott. Men den är förbannat dyr för den här ganska mediokra smaken. Det blir 3 av 5 till sur Double Dry Hop Citra av 2 öl. Det var allt för den här veckan. Tack så jättemycket för att du har tittat. Prenumerera jättegärna på kanalen och gilla klippet om du tyckte att det var trevligt. Så hoppas jag att vi ses nästa fredag. Jag kör ju på hela sommaren lång. Ha det så bra. Skål.